Jag ska i sista uppgiften här bryta ut det som finns i parentesen och det är y. Jag tittar på y här och det är minus 10 stycken y. Så det första jag gör det är att jag vill göra de här y-na positiva på samma sätt som jag gjorde här i b-uppgiften. Så jag lägger till 10 stycken y på båda sidor här då. Så kvar här på min vänstersida så får jag då 20 stycken x. Sedan då minus 10y plus 10y, de tar ut varandra. Så jag har den här plus 6-termen kvar. Och det här är lika med då 0 adderat med 10y. Det är detsamma som 10 stycken y. Och sedan då vet jag att 10y är lika med det här. Så då får jag veta vad 1y är genom att dela alltihop med 10. Så då får jag då 20 stycken x adderat med 6 genom 10 är lika med y. Alltså y är lika med 20x adderat med 6 genom 10. Så där, nu har jag brytit ut y. Jag har däremot inte förenklat och gjort det här på så enkelt sätt, eller på ett så enkelt sätt som möjligt. Jag kan ju göra om det här om jag vill. Det här skulle jag kunna svara med. Jag skulle kunna göra om det här som y är lika med. Och så skriver jag det här som 20 delat 20x delat med 10. Jag skriver alltså som 2 stycken bråktal här. Så 20 stycken x genom 10 adderat med 6 genom 10. Det här är då lika med 20 delat med 10. Det går 2 gånger. Så det här är detsamma som 2x. Och så sen kan jag antingen skriva det i bråkform. Då ser jag här 6 tiondelar. 6 går att förenkla med 2, då får jag 3. Och 10 går att förenkla eller dela med 2, så får jag 5. Så 6 stycken tiondelar är detsamma som 3 stycken femtedelar. Så där skulle jag också kunna skriva och svara. Eller om jag vill så kan jag skriva det decimalform. De här två är ju då ekvivalent. Alla är ju ekvivalenta med varandra. Men jag får y är lika med då 2x plus 0,6. Det är att skriva det här i decimalform. Och så kan jag skriva det här slutligen som ett gemensamt bråk. Så kan jag skriva så här också. Då vet jag det att det här då. Då får jag tänka mig då 20 delat med 10. Det här är 2x plus 3 femtedelar. Jag kan skriva så här istället. Så tar jag och förlänger det här med 5. Så får jag 10 stycken femtedelars x adderat med 3 femtedelar. Och det här då y är lika med 10x plus 3 genom 5. Så det är ett ytterligare sätt att svara. Så den här uppgiften kan man ju svara på i alla fall minst 4 sätt. Antingen så svarar man så där, 20x plus 6 genom 10. Annars så kan man svara så här då, om man svarar på bråkform, så här 10x plus 3 genom 5. Annars så kan man svara det så här, 2x plus 3 genom 5. Eller så kan man svara 2x plus 0,6. Så det finns lite olika sätt att presentera det här svaret.